Hei alle sammen. Fint å se dere, de som kommet og har funnet veien til Guds hus. Fint at vi kan samles sammen og stå sammen både i bønn og i sangene og skal dele Guds ord sammen også. Fint at dere kan være med på Facebook, de som har ikke hatt anledning å komme i dag og være sammen, men vi som her, vi skal glede oss at vi kan være i Guds hus. Og Gud, han her midt iblant oss i dag, fordi Gud har sagt i sitt ord at hvor to eller tre er samlet sammen, så Herren midt iblant dem. Og Gud, han trofast, han allmäktig, og han her for å løfte oss opp, for å gi oss noe i dag. Og det en fint opplevelse at vi har den mulighet å samle seg sammen. Vi har fred, og Gud, han med oss. Og før vi skal synge sammen, er lyst at vi skal be for at Gud kan gjøre noe iblant oss i dag, for at hver enkelt den som både her inne og som med oss på Facebook, at vi alle sammen kan oppleve Herren, hans nerver, og få noe i dag, og det å opp fra oss, for at Herren, han har gjort alt, og han her for å gi oss noe, for å løfte oss opp, for å berøre våre hjerter, og vi må være åpent for det Gud har forberedt for oss. La oss be sammen. Takk, kjære Jesus, for mulighet å samles sammen igjen og igjen. Takk for en og en søndag i ditt hus. Takk at vi har den mulighet å samles sammen. Takk for fred i vårt land. Takk for at du den trofaste og allmäktige Gud som alltid med oss. Og takk at du her midt iblant oss i dag, fordi du trofaste Gud, og du lovet oss at du skal være sammen med oss alle dager. Og takk for din trofasthet. Takk for den dagen i dag, at vi kan stå sammen i bønn, kan dele Guds ord sammen. Takk for alt, Jesus. Og vi ber om din rikelig velsignelse over møtet i dag. Vi ber om velsignelse over hver enkelt den, både som her inne og som ser oss på Facebook. Velsigne hver enkelt den. Og la oss oppleve på nytt igjen og igjen at du stor, at du god, at du kjærlighetens Gud, at du den som du Jesus. La oss oppleve deg på nytt igjen og igjen. Og vi trenger å møte deg, Jesus. Vi trenger at du berører våre hjerter, Jesus. Vi trenger at du kommer oss nær i dag igjen og igjen. Og hvor skal vi komme ved sikker til deg, Jesus? Vem kommer vi til, Jesus? For at det du som den største, det du som den høyeste, og alt ifra deg og til deg, Jesus. Og vi samlet her på grunn av deg. Velsigne møte og velsigne alt som skal skje i dag, Jesus. Og igjen og igjen jeg sier at la alt som skal skje i dag for at ditt navn skal være æret og opphøyet iblant oss i dag. For at det du som alt verdt, Jesus. Alt på grunn av deg. Vi her på grunn av du har kjøpt oss fri, på grunn av du har betalt den pris for oss, Jesus, og vi dine barn. Og vi gleder oss til det at vi, Jesus, som her, vi dine barn, Jesus. Og du har kjøpt oss fri. Du har gitt oss et nytt liv, Jesus. Vi takker deg for det. At du har gjort alt for oss. Du har gitt oss alt. Du velsigner oss, Jesus. Du viser oss veien. Du leder oss. Du alt for oss, Jesus. Og vi takker og priser din hellige navn. For din godhet, for din storhet, Jesus. Du allmäktig. Du Kongenes konge og Herrenes Herre, og vi takker deg og priser din mektige navn. I Jesu navn. Amen, amen, amen. Og la oss synge sammen og prise Herren sammen. Hallelujah.
Halleluja. Ja, låt oss stå opp og prise Gud for at han har frelst vår sjel. Halleluja. Jesus har frelst min sjel. Allting er nå blitt vel. Frigjort og glad med et blikk på det blødende land. Prøvde å få det til, men ennå gikk jeg vill. Men herlig, jeg er frelst med et blikk på det blødende land. Nå er jeg på vei til himlens land. Frelst jeg er, Jesus har grepet min hånd. Djevelens makt er brutt. Trelldomstiden er slutt. Jeg er blitt rik, jeg er frelst med et blikk på det blødende land. Tiden den nærmer seg. Han kommer skal igjen. Sier du rede min venn, men hans blod. Dommen han bar på seg, straffen han tok på seg. Den er rik, jeg er frem, jeg er trygg på det blødende land. Nå er jeg på vei til himlens land. Frelst jeg er, Jesus har grepet min hånd. Djevelens makt er brutt. Trelldomstiden er slutt. Jeg er blitt rik, jeg er frelst med et blikk på det blødende land. Fred i mitt hjerte nå. Sorg og synd måtte gå. Jeg har fått frihet i mitt sinn. När den raser omkring mig. Rykter om krig i öst, men Jesus har min tröst. Jag är blitt rik, jag är frälst med ett blick på det blödande land. Nå är jag på väg till himlens land. Frälst jag är, Jesus har grepet min hand. Djevelens makt er brutt. Trelldomstiden er slutt. Jeg er blitt rik, jeg er frelst med et blikk på det blødende land. Nå er jeg på vei til himlens land. Frelst jeg er, Jesus har grepet min hånd. Trelldomstiden er slutt. Jeg er blitt rik, jeg er frelst med et blikk på det blødende land. Nå er jeg på vei til himlens land. Frelst jeg er, Jesus har grepet min hånd. Djevelens makt er brutt. Trelldomstiden er slutt. Jeg er blitt rik, jeg er frelst ved et blikk på det blødende land. Ja, halleluja. Ja, men bare pris og takke det. Halleluja, far, for at du hadde en frelsesplan klar. Halleluja. Og bare pris og takk for det. Halleluja. Og takk til Jesus for at du kom. Halleluja. Og du fullførte det verket som skulle, halleluja, bli gjort. Og bare pris og takke deg. Takk for at du var villig, halleluja, til å gå den vei, halleluja. Og bare pris og takk og ære deg for det, halleluja. Å, halleluja, takk for det og priser deg, Jesus, halleluja.
halleluja, halleluja, halleluja. Bare pris og takk og herre, halleluja. Ja, halleluja, takk er det, halleluja. Halleluja. Det var litt ekstra I dag, jeg må finne en sang her. Så skal man se her. Litt øyeblikk, så skal jeg finne det, vet du. Skal man synge om at om at han majestet, halleluja. Takk og lov. Takk og lov. Beklager at det tek litt tid her, men jeg må slå tekst da, ser du. Majestet, konge I evighet, mor av hav og himmel, alt skapt av deg. Majestet, konge I evighet, Du en borg til frelse, et sikkert skjulested. Vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Verden I kne skal bøye seg for deg. Vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Ingen som du. Nei, ingen som du, majestet. Majestet, konge I evighet. Jorden av og himmel, alt skapt av deg. Majestet, konge I evighet. Du en borg til frelse. Et sikkert skjulested, og vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Mørkets kne skal bøye seg for deg. Vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Ingen som du. Nei, ingen som du, majestet. Majestet, konge I evighet. Du den av vår himmel, alt skapt av deg. Majestet, konge I evighet. Du en borg til frelse. Et sikkert skjulested, og vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Hjertet kne skal bøye seg for deg, vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Ingen som du. Nei, ingen som du. Vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Mennene bøyer seg for deg. Vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Ingen som du. Nei, ingen som du. Vi vil opphøye. Vi vil opphøye deg, Kong Jesus. Det
knä ska böja sig för dig. Vi vill upphöja dig, kom Jesus. Ingen är som du, nej, ingen är som du, nej, ingen är som du, nej, ingen är som du. Tack ska du ha, Tore. Fint att vi kan synge samman. Det är glädje till oss varenkelden. Och vi ska också be för bönebjär, och det är en väldigt, väldigt viktig del av Guds tjänste när vi kan stå samman i bön och be för varandra och be för de bönebjär som vi har. Och Kjell kommer och vi ska be samman. Jeg fikk en melding i går at jeg ville ha forbønn. En ung jente som heter Inger Hilde. Vi skal be for henne, og så skal vi be for en dame i Molde. Så det kom to meldinger inn. Så skal vi be for Morten og Katrine og Morten, for de trenger forbønn. Så skal vi selvfølgelig be for Ketil. Han trenger masse, masse forbønn. Og at han skal bli bra igjen. For det vil Gud. Det står i ditt i ordet, be og dere skal få, let og dere skal finne, bank på, så skal det lukkes opp for dere. Og vi må tro det. Jeg tror Ketil vil bli bra. Og jeg tror at Inger Hilde vil bli bra. Og jeg tror den damen også vil bli bra. Og jeg tror Morten og Katrine også vil bli bra. Og jeg tror en eller annen gang så vil det bli masse folk her også. At menigheten vil vokse. Men det er ikke vår sak å ta oss av det. Det er Guds sak. Vi skal be, og vi skal få. Derfor så ber vi. Vi gir aldri opp. Derfor så ber vi nå. Jesus, takk for at du ser bønnevnene, Jesus. Takk for at du ser Ketil like i Ålesund, Jesus. Vi bare legger han frem for deg, Jesus. Du skal møte han, Jesus. For du elsker han, Jesus. Du er ikke i døden for han, Jesus. Takk for at du ser han, Jesus. Du helbreder hans ingenting, Jesus. Men skal han gå gjennom en operasjon til, så ordner du opp det, Jesus. For det er du som styrer, Jesus. Jeg styrer ikke, men du styrer. Og jeg takker deg for det, Jesus. Takk for din kjærlighet. Takk for at du ser Kari også, Jesus. Bare legger henne også i dine hender og hele familien, Jesus. Møt dem der de er, Jesus. Halleluja. Takk for at du ser Inger Hilde, Jesus. Jeg bare legger henne i dine hender, Jesus. Du ser hva du trenger til, Jesus. Du gir henne det du trenger til, Jesus. Hjelp henne du, Jesus. Styrk henne, led henne og talegaven av Jesus. Og Morten og Katrine, Jesus. Du skal hjelpe Morten og Katrine. Du ser Katrine på sykehus og Morten så hjemme, Jesus. Jeg bare ber om din styr. Guds over det, Jesus. For det er du som eier det, Jesus. Du er ikke døden for det, Jesus. Jeg er ungene også, Jesus. Hjelp ungene, Jesus. Jeg takker deg for det, Jesus. Takk for din kjærlighet. Takk for at du ser den dame og de som ber forbønn, Jesus. Du bare legger ned i dine hender. Du ser hva du trenger til, Jesus. Du elsker deg, Jesus. Du er ikke døden for deg, Jesus. Og takk for at du ser de i Paris også, Jesus, som ber for Jesus. Du bare legger de også i dine hender. De i Ukraina, Jesus. Takk for din kjærlighet. Takk for at du er god mot oss, Jesus. Og takk for at du ser alle som sitter her i dag, Jesus. Jeg bare legger oss i dine hender, Jesus. Hver enkelt, Jesus. Og de som er på Facebook også, Jesus, du ser hva de trenger til. Jeg bare ber deg at det er din. Du styrer det, Jesus. Du må hjelpe deg, Jesus. Jeg kan ikke, men du kan. Jeg takker deg for at du er god mot oss, Jesus. Takk, Jesus, for din kjærlighet. Takk for din trofasthet. Takk skal du ha for at du vil bare godt mot oss, Jesus. Vi har så endelig mye takket deg for, Jesus. I Jesu navn. Amen. Amen, amen. Fint att vi kan be samman och uppleva Herrens närvaro.
Och Gud han är här. Jag är absolut säker på det, att Herren är tillsammans med oss. Han är trofaste Gud. Och han vill aldrig nekta sitt ord. Det som han sagt i ordet, det står fast. Och Herren är mitt ibland oss. Och vi märker det, vi upplever det. Och privilegium för oss att vara tillsammans i Guds hus. Och vi ska låsa dela Guds ord tillsammans. Och jag hoppas att både jag och där vi ska få nya idag. Ska få uppmuntring, ska få nya slik att vi kan vara löftet upp. Och det är det som Herren önskar. Det är det som Gud vill att vi upplever han. Att vi, när vi kommer på möte, att vi ska vara berörda av Gud, av helig ond. Och jag upplever det, att Herren är här. Och han ska ge nya idag också. Vi ska läsa en del skriftstäder och ganska långa avsnitt. Och vi ska snacka lite om Job. Det är väldigt känd boka för många. Och det är nästan favoritboka mig. Jag likar väldigt gott Jobs bok och det som där står. Och se på Jobs liv. Och la oss läsa från första kapitel. Vi ska egentligen läsa en hel kapitel för att se lite på Jobs liv och på hans vandring och på det som Job har gått igenom i sitt liv. Och efterpå läser vi andra berättningar och ska få något ifrån den berättningen om Job. Så låt oss läsa Job kapitel 1 och nu en vers ifrån andra kapitel vi ska läsa till och börja med. Och låt oss vara öppen till Guds ord. För att det är hans ord. Det står skrevet slik. I landet Us var det en man som hette Job. Han var en uklandelig och rättskaffen man som fryktade Gud och höll sig från det onde. Han fick 7 söner och 3 döttrar. Han ägde 7000 sauer och 3000 kameler och 500 par oxer och 500 äselhoppar. Och han hade en stor mängd tjänare. Han var mäktigare än alla östens barn. Hans söner plejde och hållde gästebu på var sin dag i var sitt tid, i var sitt hus. Där sände de bud till sina 3 systrar och inbjöd dem till att komma och äta och dricka samman med dem. Så ofta en slik omgång med gästebud var över, sände jag bud efter dem och helgade dem. Han stod tidigt upp om morgonen och offret brännoffer ett för var av dem. För Job sa, kanske sönerna mina har syndet och sagt Gud farväl i sitt hjärte. Slik gjorde Job alltid. Så läser vi vidare. Så hände det en dag att Guds söner kom och stilte sig framför Herren. Och bland dem kom också Satan. Och Herren sa till Satan, var kommer du fra? Satan svarte Herren, jag har fartet och flacket omkring på jorden. Då sa Herren till Satan, har du gitt akt på min tjäner Job? För det är ingen på jorden som han, en uklandelig och rättskaffen man som fryktar Gud och håller sig från det onde. Men Satan svarte Herren, mon Job frykter Gud för intet. Har du icke värnet om han och hans hus och allt som hans är på alla kanter? Hans händers gärningen har du väl signet och budskapen hans har brett sig vid ut i landet. Men räck bara din hand ut och rör vid allt det som hans är. Där vill han förvisst se dig farväl icke upp i ansiktet. Där sa Herren till Satan, se, allt det han äger
är i din hand, men mot hans skjold må du icke räcka ut din hand. Så gick Satan bort från Herrens åsyn. Så hände det en dag, mens hans söner och döttre åt och drack vin i den äldste brorens hus, då kom det ett bud till Job och sa: oxene plöjde och äselhopparna betet tät ved. Då kom sabeerne över dem och tog dem. Tjänstegutene ågne ner med svärd. Jag var den eneste som slapp unna, så jag kunde melde det dig. Mens hans ännu talte kom en annan och sa: Guds ilf for ner från himmelen och rammet småsvit och tjänstegutene och bränte dem upp. Jag var den eneste som slapp unna, så jag kunde melde dig det. Mens han ännu talte kom en annan och sa: kalderne delte sig i tre flocker och överfallt kamelerna och tog dem. Tjänstegutene hög ni ner med svärd. Jag var den eneste som slapp unna, så jag kunde melde dig det. Mens han ännu talte kom en annan och sa: dina söner och döttrar åt och drack vin i den äldste brorens hus. Då kom det med en stark storm från den andra sidan av örkenen. Den tog tak i alla fyra hjörnen på huset, så det fallt samman över de unga människorna och de omkom. Jag var den eneste som slapp unna, så jag kunde melde dig det. Låt oss stoppa lite grann här. Och på liten ögonblick, låt oss bara prova och tänka: vad upplevde han Job? Jag läste den berättningen många, många gånger, och varje gång jag undrar mig över det jag läser, att en människa kan uppleva slike ting i sitt liv, det är nästan vanskeligt att tänka på. Nästan vanskeligt att tro att han gått igenom på det han gick igenom. Det är otroligt vanskeligt att tänka på. Och det har allt kommit i den samma tid. Inte sånt att i loppet av lång period han upplevde på olika situationer, men allt detta här kom i samma tid, alla de tingen som skedde med han. Och otroligt viktig vers går det vidare från vers 20, hurdan Job reagerar på allt detta här. Det är också för mig är vanskeligt att förstå, men låt oss läsa. Där reste Job sig och flärret yttre kappen sin. Han klippte håret av hodet sitt och kastade sig ner på jorden och tillba och sa: naken kom jag från min mors liv och naken skall jag vända tillbaka. Herren ga och Herren tog. Herrens namn var lovet under allt detta syndet icke Job. Hans lastet icke Gud för det som hade hänt ham. Det är otroligt starka vers. Vi ska plocka något ifrån det, men låt oss läsa vidare i kapitel 2. Så det var inte nog till Satan och pröva Job bara på den måten, så han kommer till Gud en gång till, och låt oss läsa vad ska det ske vidare i den berättningen. Job kapitel 2, från första vers ska vi läsa. Så hände det en dag att Guds söner kom och ställde sig framför Herren. Bland dem kom också Satan och ställde sig framför Herren. Och Herren sa till Satan: var kommer du fra? Satan svarte: Herren, jag har fartet och flacket omkring på jorden. Då sa Herren till Satan: har du akt på min tjänare Job, för det är ingen på jorden som han, en uklandelig och rättskaffen man som frikter Gud och håller sig från det onda. Ännu är han icke uklandelig, utan grund har du ägget med till att ödelägga han. Men Satan svarte Herren: hud för hud, men all det en man har ger han för sitt liv. Räck bara din hånd ut och rör vid hans ben och kött. Där ska han förvisst se dig farväl
like opp i ansiktet. Da sa Herren til Satan, «Se, han i din hånd, spar bare livet hans.» Så gikk Satan bort fra Herrens åsyn, og han slo Job med smertefulle biller fra fotsålen til isen. Og Job tok seg et poteskår og skrapte seg med det, der han satte midt i asken. Da sa hans hustru til ham, «Holder du deg like uklandelig, si Gud farvel og dø.» Men han svarte, «Du taler som en av de ufornuftige kvinner. Skal vi bare ta imot det gode fra Gud, og ikke også det onde? Under all dette syndet Job ikke med sine leper.» Jeg vet ikke hva syns dere, men jeg det er nesten vanskelig å forstå for meg hvilken forhold hadde Job til Gud, og først og fremst hva han har gått gjennom. Jeg tror ingen av oss, selv om vi opplever vanskelige ting i sine liv, av og til det er ikke like enkelt for hver enkelt den, men når vi ser på Job, jeg tror han gått gjennom noe som kan nevnes nesten umulig. Men det han opplevde. Og for å se hele bildet, jeg anbefaler dere å lese videre hjemme selv, men det var en også ganske langt periode med smerter til Job, og kommet venner som støttet han, og det var mange samtaler både imellom Job og venner, og etterpå imellom Job og Gud. Og hvis vi går til siste kapitel i den boka, siste kapitel i Jobs bok, kapitel 42, så den beretningen, eller Jobs boka, beskriver og først og fremst at venner prøvde å finne noe i Job, noe grunn for at det skjedde, alle de tingene som skjedde med Job, at det var nok grunn til det. De prøvde å finne og sagt til Job mange ganger, det er sikkert du har gjort noe, det er derfor skjedde alle de tingene med deg. Og så Job videre snakker med Herren, og så prøver å prøve å si til Herren at jeg har ikke gjort noe, og det er urettferdig at det skjedde med meg. Men et par kapitel før den siste kapitel, så det er diskusjon mellom Job og Gud, og så sier Herren til Job, hvem er du at du prøver å klage, at du prøver å forstå Guds tanker? Og dere kan godt lese de beretningene selv, men la oss lese hvordan eller den ende av hele den historien. Fra første vers i kapittel 42 så står det slik: etter alt det som skjedde mellom Job og venner og mellom Job og Gud, så sier Job til Herren. Da svarte Job Herren og sa, jeg vet at du kan alt, at ingen plan er umulig å gjennomføre for deg. Hvem er den som vil formørke ditt råd i uforstand? Derfor må jeg nå si, jeg har talt om det jeg ikke forstod, om det som var for underlig for meg, og som jeg ikke skjønte. Men hør nå, så vil jeg tale. Jeg vil spørre deg, og du skal lære meg. Bare det riktigt meldte hadde jeg hørt om deg, men nå har mitt øye sett deg. Derfor kaller jeg alt tilbake og angrer i støv og aske. Da Herren hadde talt til disse ord til Job, han sa til
också vänner till Elifas för att ämen, min vrede är upptänt mot dig och mot dina två vänner, för dere har icke talat rätt om mig som min tjänar Job. Och ifrån vers 12 i samma kapitel står det slik: och Herren välsignet Jobs sista dagar mer än hans första. Han fick 14 000 sauer och 6 000 kameler och 1000 par oxer och 1000 äsler. Och han fick 7 söner och 3 döttrar. Den ene datteren kallade han Jemina, den andra Kesia och den tredje Keren Habuk. Så vackra kvinnor som Jobs döttrar fanns icke i hela landet, och deras far gav dem arv samman med deras bröder. Därefter levde Job 140 år. Han så sina barn och barnebarn i fjärde led, och Job döde gammal och mätt av dagar. Så det är väldigt stor berättningar som vi kan ta av väldigt mycket. Och jag har sagt, jag likar väldigt gott Jobs bok, jag likar allt som står. Jag själv upplevde vanskliga situationer i mitt liv, och det är säkert också gått igenom olika ting, men det är något som vi kan ta ifrån alla de berättningarna. Och först det som jag vill nämna är att Gud, han är suverän. I varje fall jag ser det ifrån Guds ord, och jag förstår det i mitt liv. Icke allt jag kan förstå, icke allt kan det svälges, kan du säga, men Gud, han är suverän. Icke alltid vi förstår Guds planer, icke allt det Gud gör ibland oss, men Gud, han känner bättre, och han håller hela världen i sina mäktiga armar, och det är viktigt att ta emot att Gud, han är den som han är, och att han är suverän och han är överallt, och icke alltid egentligen må vi förstå Guds planer, men viktigt är att ta emot det Gud gör, sedan det kan vara lite vanskeligt. Och låt oss läsa 1 Korinthierna 15, 27, 28. 1 Korinther 15, 27 och 28, så står det skrevet slik: för allt har han lagt under hans fötter. Det står om Gud, om Jesus. Men när han ser att allt är underlagt ham, då är det klart att han som la allt under ham är untat. Men när allt är underlagt ham, då ska också sonen själv underlägga sig ham som la allt under ham, för att Gud ska vara allt i alla. Stärk berättning, stärk vers som beskriver att fadern har lagt allt under Jesus. Allt han har gitt i Jesu händer, och det är trygg att vara i Guds händer. Men samtidigt också står det att Jesus själv, sonen själv, underlägger sig ham, såla allt under ham, för att Gud ska vara allt i alla. Det är Herren som är allt i alla. Det är Gud som gör allt, som håller hela världen i sina mäktiga armar och håller oss lika som världen håller varenkel den, och han känner dig, han känner ditt hjärta, känner allt som ligger i dig, och det är ett trick för oss att vara i Jesu händer. Men tillbaka till det att Gud, han är suverän, och även icke allt vi förstår, vi må bara ta det emot att Gud, han är suverän, han är Gud, och han känner bättre situation, han känner bättre våra hjärtar egentligen än vi kan tänka, och han känner oss.
Och andra ting som jag märker från den berättning eller som i varje fall ser och tar emot och prövar att understräcka till oss som är här idag, att Gud, han i oss mer än vad vi tror. Eller mer än vad vi tänker, och det Guds hjärta, han önskar att ge oss nu från himmelen, kan ge, och Gud gör det. Och han är den Gud som alltid önskar att ge dig kunskap, ge dig välsignelse, ge dig nu för att du blir löftet upp. Det Herrens hjärta, han är Gud som ger. Han, och vi själv nämner det, att det står i Guds ord att be och du ska få banken och det ska vara öppet. Så det är Guds hjärta. Det är verkligen Guds hjärta. Han är Gud som ger. Och låt oss också läsa Efeserne kapitel 3, vers 14-21. Efeserne kapitel 3. 14-25. Där. Ja, nu har vi det. Efeserne 3, 14-25. Därför böjer jag då mina knär för Herren, han som är den rätte far för allt som kallas barn i himmelen och på jorden. Jag ber om att han efter sin helighets rikdom ved sin ånd må idere och styrkes med kraft i det inre människa, att Kristus må bo ved troen i deras hjärter, för att dere rotfästet och grundfästet i kärlek samman med alla de heliga kan vara i stand till att fatta vad bredd och längd, höjd och djup det här är, och att dere må känna Kristi kärlek som övergår allt kunskap, så dere kan bli fylld till helig Guds fylde. Men han som kan göra mer än allt, långt utöver det vi ber eller förstår, efter den kraften som är virksom i oss, han vare ära i himmelen och i Kristus Jesus genom alla släkter i alla evigheter. Amen. Och att dere må känna Kristi kärlek som övergår all kunskap, så dere kan bli fylld till hela Guds fylde. Men han som kan göra mer än allt, långt utöver det vi ber eller förstår. Och vi snackat nå om Guds hjärta. Att Gud gör mer än vad vi förstår. Gud har det bästa för oss. Selv om den vägen kan vara lite annorlunda än vad vi själv tänker eller än vad vi önskar att den ska gå den vägen, men när vi läser de versen, den kan vara väldigt uppmuntrande till var enkel den, att Guds hjärta först och främst är kärlek. Han älskar dig och mig, han är glad i dig och mig, och han ger oss mer än vad vi kan tro, än vad vi kan förstå. Och det är Guds hjärta. Han är stor, han är allmäktig och allt är till vår frälser och mäster. Nummer 3, det som jag vill ta ifrån den berättningen om Job, det är att allt samverkar till gode. Och det är väldigt känt vers som vi känner allesammen väldigt gott. Det står skrivet i Romerne kapitel 8 och vers 28. Vi kan läsa lite fler vers ifrån den kapitel. Så la oss gå till Romerne kapitel 8. Och vers 28. I vers 28 så står det slik: för vi vet att alla ting
samvirker till gode för dem som älskar Gud, dem som efter hans råd är kallt. För vi vet att alla ting samvirker till gode för dem som tror. Och det är vi. Det är dig och mig. Vi som tror på Herren, vi som tog emot Jesus, som känner Gud, som kallas Guds barn. Alla ting samvirker till gode. Så Gud, han är mäktig för att sno eller för att äta det onda eller sno det onda till gode. Alla ting som vi kan tänka är inte så väldigt positivt för oss. Vi kan förstå ifrån skriften att alla de tingene kan sno och vara till gode till var enkel den. Sedan om det är vanskeligt att förstå, vanskeligt att ta emot av och till, men det är Gud. Han ser mycket, mycket längre än vad vi ser. Vi som det står ser genom en, vi har en slöre på våra ögon och vi ser kanske bara, låt oss se, flera meter fram. Men Gud, han ser många, många år fram. Och det är Guds natur. Det vi som människor har inte fått. Vi får mer ifrån Guds ord. Vi har fått mer uppenbaringen från Jesus. Han på måte visar oss något lite och lite, så vi ser det Gud visar oss. Men hela summen, hela bilden, det är Gud som har det. Det är kun Jesus, kun Gud som har den hela bilden till varenkeltes liv, till hela världen. Så det är Herren, och därför Gud är den som han är. Gud är den som ser ända från begynnelse, men inte vi människor. Och därför det är också viktigt för oss att vara starka i de situationerna när vi ser eller upplever det vanskeligt och förstår att Gud ser mycket längre fram och Gud ska leda oss och Gud ska visa vägen, även om det akkurat nu kan vara vanskeligt och kan vara mörkt för oss och vi ser inte vägen vidare, men vi måste stole på Herren och förstå att det är Gud som leder. Och utroligt stark vården han jobb sagt, det är Herren som ger och det är Herren som tar. Så det var utroligt stark att jobb han sagt de orden att Herren tog, Herren gav och Herren tog. Och Herren namn är välsignat och är att jag ska inte klaga eller ska inte säga något onda emot Herren. All ära till Gud och det är han som ser fram och vi ser vad var det till slut. Han fått mycket mer än vad han hade för. Gud gav han mer och det ser vi från Jobs liv. Nummer 4. Gud har berett den bättre för oss. Är vi eniga med det? Att Gud har något bättre för dig och mig. Nu är för att ge den bästa, låt oss se. Det är Gud som önskar att ge oss bättre. Och första Korinterne kapitel 2. Vers 9 och 10. Första Korinterne 2. Ni och ti står det slik.
Men som det står skrevet, det som intet øye har sett og intet øre hørt, og det som ikke kom opp i noe menneskes hjerte, det har Gud beredt for dem som elsker ham. Men for oss har Gud åpenbart det ved sin ånd. For ånden utforsker alle ting, også dybdene i Gud. Gud har beredt for oss det som vi ikke sett, det som vi ikke hørt, det som kan ikke komme, eller det som våre hjerter kan ikke ta imot fullt, og vi kan ikke fullt forstå det, men det Gud har beredt for oss. Og det er utrolig stort å se på Guds hjerte. Vår stor hjerte har vår Gud. Vilken kjærlighet har Gud til deg og meg. Og gjennom hele Jobbs bok vi ser først og fremst den reaksjon, hvordan Jobb reagerte på alt som skjedde med han. Og lite grann, la oss si, han snublet med det, bare at han, som det står, prøvde å forstå og klage litt på det Gud gjør, på Guds verk, på det som Gud gjør. Og til slutt så forstår han det, og vi leste at han sagt, hvem er jeg, at jeg kan forstå dine veier, at jeg må forstå det du gjør. Og han omvendt seg, og Herren velsignet hans liv mye, mye mer enn hva han hadde fra før. Og det står også i den første kapitlet at han var den rikeste mann egentlig. Så han var ikke veldig sånn lav person, men han var ganske høyt person iblant mennesker i den tiden. Men Herren velsignet ham enda mer og gitt ham mer enn hva Jobb hadde før. Og derfor la oss ta imot noe fra Jobb, og spesielt vil oppmuntre hver enkelt den som kanskje har det vanskelig akkurat nå. Og lese gjennom Jobbs boka. Jeg husker når jeg var syk, og det var tøffeste periode i mitt liv, så leste jeg Jobbs boka igjennom flere ganger, og det løftet meg opp, vil jeg si. Det var veldig sterk i den tiden. Jeg tenkte mye over det jeg leste. Tenkte, ok, jeg har det veldig, veldig vanskelig nå, men når jeg ser på Jobb, så var ikke noe å si, ikke noe å sammenligne hvor vanskelig det var til Jobb. Først og fremst, han mistet alt som han hadde. Barnet og alt dette med tjenere og alt som han hadde. Han mistet alt, pluss han selv var i sykdom, og alle vende ifra han. Så han var alene egentlig i de tøffeste dagene sine, bare de tre venner som kommet, og det står også veldig sterkt at de har støttet han, og første sju dager de sittet og stilte, og ingen som spurte noe Jobb. I sju dager de bare var sammen med Jobb. Så da kan vi tenke selv hvor vanskelig det var. At når de sett på ansiktet til Jobb, så var det ikke ønske å spørre noe. Og bare om sju dagen de begynte å prate, men også vi leste at egentlig i den vanskeligste kone hans
närmaste, la oss se, och icke stöttet ham, så Job gått igenom otroligt vanskelig tider. Så det är mycket att lära av det, att även om det är lite vanskeligt av och till, kanske inte lite av och till, det är väldigt vanskeligt för oss, men vi må vara, eller vi må ha tro att Gud, han är överallt, att han ser allt, han ser mycket längre än kan vi kan förstå. Och Herren fortsätt håller dig och mig i sina mäktiga armar, oavsett vad vi går igenom. Och hvis vi uppsummerar allt detta här, så la oss huska på det, att Gud, han är suverän. Han gör det han gör, och icke alltid vi förstår det. Men vi som Guds barn, vi må vara trygg att Herren vet bättre. Gud ger oss mer än vad vi tror, och kan ge, och vill ge, och ska ge oss. Och vi må vara tålmodiga och vänta och ta emot det som Gud ger oss. Alla ting som sker i vårt liv, de samverkar till gode för oss som är Guds barn. Sen om vi inte förstår det nu, la oss bara stå fast på det som står i Guds ord. Att alla ting, allt står det, allt samverkar till gode för dem som tror. Och det är vi. Så la oss vara i den förbindelse också tålmodig när vi får det vanskeligt, när vi går igenom olika situationer. La oss stå fast på Guds ord, att alla ting samverkar till gode för oss. Och största uppmuntring från idag: Gud har berett den bättre för oss. Han önskar, och hans hjärta är i det, att han önskar att ge oss bättre. Och han berett för oss den bästa målet som vi kan se fram emot, emot himmelen. Den största målet, att det kommer en dag när du och jag, vi ska möta vår mästare och frälsare ansikt mot ansikt, och det blir obeskrivlig glädje för varenkelden, för dig och mig. Och la oss se fram, la oss se mot himmelen, la oss se mot Jesus, för att ifrån himmelen kommer vår hjälp nå, och samtidigt vi kan se fram till den största målet, till den bästa som vi ska få, och vara i samman med Jesus i evighet. Och vi har också här på jord, vi är Guds barn, och vi har mycket, mycket mer än vad vi kan tro, för att vi har den stötte i våra vanskeligheter, vi har Guds ord, vi har bön, och vi vet att Herren, han är den som hör oss. Och när vi har det vanskeligt, vi har den tröst, när vi har den hopp, vi har tro. Tänk på hur den upplever alla de situationer, för exempel, som vi går igenom, de ofrälste människor som har ingen att vända till, har ingen att komma till, men vi som Guds barn, vi har den största prästen som är i förbön för oss, som älskar oss, som är alltid med oss. Och jag menar att det är stort. Det är stor glädje för dig och mig. Därför la oss se fram, se mot himmelen, vandra tillsammans med vår frälsare och mäster, och leva med hopp och tro att Jesus först och främst är alltid med oss, som han har sagt i sitt ord. Nå, från dag till dag, han är med oss, och samtidigt vi har den eviga mål var vi sträcker oss till, vi går till den mål
når vi skal komme og se vår frelser ansikt til ansikt. La oss be sammen. Takk, Jesus, for din godhet. Takk for din trofasthet. Takk at du er den som du er. Du er suverän, Jesus. Och inte allt vi förstår. Inte allt jag kan förstå, Jesus. Men jag vet att du är allmäktig Gud. Du är suverän och du är den som du är, Jesus. Och jag tackar dig för det. Jag tackar dig, Jesus, för att alla ting samverkar till gode, till mig och till mina bröder och systrar och till varenkel den som är Guds barn. Tack, Jesus, för det. Och tack att du har den som är fylld av kärlek. Du är den som önskar att ge oss. Och du är den Gud som svarar på bön. Du är den Gud som älskar oss, Jesus. Vi tackar dig för det. Att vi kan vara trygg i dina mäktiga armar. Tack för din gudomlig fred som är över varenkel den. Att vi kan vila i fred och vi kan ha den hopp och tro att i var enkel situation du ska leda oss, att du ska visa oss vägen och du ska vara tillsammans med oss i de mörkaste dagar och i de dagar som vi gläder oss över, som är list för oss. Vi tackar dig för det att du är trofaste Gud som har sagt att du ska vara med oss alla dagar, Jesus. Alla dagar, både de goda dagar och de vanskliga dagar du ska vara tillsammans med oss. Och tack för att du berätt för oss det bästa, Jesus. Du berätt för oss evige rike. Du berätt för oss möte med dig ansikt mot ansikt när vi komma i ditt rike och ska se dig och ska ha den evig samfund med dig, hvor det blir icke sorg och gråter och tårer, men blir glädje, Jesus, blir evig fred. Vi tackar dig för det. Jag ber om rikelig välsignelse över mina bröder och systrar, välsigne varenkel den. Du känner hjärter, lov dem upp, håll det varenkel den i sina mäktiga armar, Jesus, visa vägen till dem som tränger det, ge svar till dem som ber, Jesus, välsigna varenkeltes liv, alla dröm, alla planer, alla situationer, lägger i dina mäktiga och välsignade händer och tacka du är den du är. Tack att vi är samlade tillsammans i ditt namn och du ska välsigna oss, du ska lyfta oss upp och du ska fylla oss med ont mer och mer. I tackar dig och priser din mäktiga och heliga namn. La namnet ditt är ärat och upphöjt ibland oss idag. I Jesu Kristi namn. Amen. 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 Han är god. Han är god. Ska minna det som ligger föran. Den vecka som kommer. Vi ska ha bönemöte onsdag klockan 19. Onsdag klockan 7 blir det bönemöte. Nästa söndag blir det möte klockan 12 igen. La oss se fram till de mötena som kommer. La oss huska och be för varandra. Be för de bönebjör som vi hört. Be för Ketil. Han fortsätter tränger förbön, men jag är också enig med Kjell att min hopp, min tro är att kommer snart en dag när Ketil ska vara tillsammans med oss. Och även det är vanskeligt nu, men Gud ska leda, Gud ska hålla det i sin hand och allt detta blir till att Guds namn ska vara äret och upphöjt att han är
trofast, at han er god. Han skal lede Ketil og skal holde han. Men vi som Guds barn, vi skal fortsette be for han. Han trenger forbön. Det er å stärka når vi ber, når vi ber. När vi står i samman som ett, som när vi är eniga och ber för våra bröder och systrar. Och så ska vi samla en gåva i förmiddag. Kjell, jag tror du ska hjälpa oss med det. Vi har både Vips 87338. Vipser 87338. Om det är enklare för dig att ge kontant, det är möjlighet till det också. Det trängs medel, så la oss vara med på det också. Gud välsigne var enkel den glada iver. Och la oss se fram till mötena som kommer. Tack ska du ha, Tore, att du var med oss och singe. Vi tränger egentligen fler som kan vara med i mötena, som kan tjäna med något, bringa fram något eller spela eller singe och be samman och kanske någon vittnesbit. Men uansett, det är starkt när vi samlas tillsammans, och la oss fortsätta vara de som är i Guds hus, som kommer samman, som gör något för att Herrens rike ska vara större. Och det är först och främst när vi kommer samman, det är viktigt för varje enkel den, för dig och mig, att vara i samfund och vara samman. Så la oss se fram till mötena som kommer, och la Gud rike det välsigne den uken som kommer, där vi ska vara, arbete, eller vi är på ferie, eller vad det måtte vara. Herren ska vara tillsammans med er. Amen.